Välkommen tillbaka. Jag heter Nick Agria. Den här är genomgång av tillämpningar av undergradsfunktion. Funktioner. Tillämpningar betyder att vi ska modellera verkliga händelser i som kan man använda undergradsfunktion då. En av de klassiska frågor är den här exempel som ni har i er bok. Det handlar om area. Vilken area är en rektangulär hästhage med omkretsen 200 meter? Det var det, bara den. Och då kan man, det här är lite öppen fråga då. Det är, om man tittar på nästa så har man olika förklaringar. Men det här är en öppen fråga. Så till exempel nu då. Om hela omkretsen är 200, det betyder att den här, bara den här delen, den här, är 100. Så om jag märker den som är x då, den här. Och den här måste vara 100 minus x. Så, och arean där, arean, är bär på basen, multiplicerar med höjden. 100 minus x. Och då har man meter då. Pratar man om meter här. Skulle visa till er att om man multiplicerar den här, då blir det en undergradsfunktion. Skulle visa till er grafen på den. Så har jag skrivit det redan. Så draw f6, så kommer ni fram den här. Den här, alla punkter här är arean. Så frågan i den här är, vilken area är rektangulär hästhage med omkretsen 200 meter? Det finns oändligt, det är jättemånga här. Här. Och då kan man svara den som en intervall. Och då kommer vi tillbaka de ordet som ni har lärt innan. Definitionsmängd. Defmängd. Mängd. Och vi har det värdemängd. Om jag skriver på den här som funktion av i, så har vi i är lika med an. Funktion av x, menar jag. Y är lika med 100 minus x. Y är lika med a då, eller arean. Så värdemängd har någonting att göra med y hela tiden. Så skriver jag här y. Jag kan skriva naturligtvis a där. Men jag skriver y. Och här är x. Då pratar vi om längderna. Hur vet jag att längder kan man göra så att ni kan se här redan. Om det här är x, det här är 100 minus x då. Om jag gör förkortar den här så att det blir 0, då har vi bara en linje. Då har vi bara 100 så, jättelång linje. Det pratar vi inte tvådimensionellt, så det går inte med 0. Så det måste vara större än 0. Därför när vi har bara ett linje så här, så långt så, vi har ingen area på den. Det är inte tvådimensionellt. Och det måste vara mindre än 100 också. Det vill säga, om jag ska visa, får visa igen den här. Det vill säga att det måste vara större än 0. Om det här är 0, den där punkten, det måste vara större än 0. Och det ska vara mindre än 100 där. Och arean, det beror på vilken x är det. Ska vi titta då? Och där uppe där, om jag skulle kunna visa genom gesol och sen max där. Det maximum arean är 2500. Hur vet vi det? Jo, det kan man lösa genom här.
Till exempel, om jag ska säga att y är lika med 0, så har jag den här, så här, x sub 1 är 0. Och x sub 2 är lika med 100 egentligen. Om jag ska flytta den till andra sidan, så blir det x sub 2 är lika med 100. Så har jag egentligen mellan 0 och 100. Och vi har sagt förut, symmetrilinjen, där hittar man det största eller det minsta. Så x är lika med 0 plus 100. Det är där med 2. Så har vi x är lika med 50. Den där är vår symmetrilinje. Och i det fallet som vi har här, då har vi x är 50. Har vi största värde där. Och det största värde där, om vi går här. Så arean är lika med 50 gånger 100 minus 50. Så har vi 50 gånger 50. Det är därför vi fick 25. 25 100 kvadratmeter då. Och då kommer den frågan igen. Värdemängd måste vara. Det kan inte vara arean är 0. Det går inte. Det måste vara större än 0. Och det ska vara. Den största vi har. När det är 50. Så har vi största. 25. 100. Varför plötsligt den mindre än eller lika med? Därför att det här är det största. Så antingen lika med 2500 eller mindre. Men det kan inte vara 0. Därför att om det är 0. Det betyder att x är 0 där. Då har vi ingen. Då pratar vi inte om area när arean är 0. Vi tittar på en annan exempel här. Grafen beskriver en kulas bana vid en kulstöt. Den har formen y är lika med 2,3 plus x minus 0,10 x upphöjt till 2. Och då frågar jag bestäm kulstötens längd x meter. Så om man räknar den här nollställe på den här, så har vi negativ 10 x upphöjt till 2 plus x plus 23 är lika 2,3 är lika med 0. Och dividerar vi med negativ 0,10. Det ska vara negativ 0,10 där. Jag ändrar där. Negativ 0,10. Så har jag, den här blir 1, så har jag x upphöjt till 2 minus 10x, därför om jag förlänger den med 10, så förlänger jag också med 10, förlänger jag också den med 10. Så negativ 23 är lika med 0. Och då kan man räkna nollställen och då, så har vi x är lika med p här är negativ 10, så har vi negativ PQ-formel säger så. Negativ 10. Dividerar med 2. Plus minus roten ur. Negativ 10. Dividerar med 2. I kvadrat. Minus. Och har vi negativ 23. Så har vi x är lika med 5 plus minus. Den här är 25 plus 23. Vad blir det? 48. Nästan 7. Så har vi x är lika med. Den är jag intresserad bara. Den här. 5 plus roten ur 48. Så roten ur 5 plus roten ur 48. Är 11,9. Pratar vi om meter.
Så från 0 till 11,9. Den där är längden till kulstötens längd. Och i B skulle vi bestämma kulans högsta höjd större. Så om vi tar B då, högsta, det betyder att vi kan hitta där punkten, där. Vi kan hitta symmetrilinjen där, som är FN. Så kan vi använda den för att hitta höjden, alltså Y-värde. Så Y är lika med 2,3 plus 5 som är X minus 0,10 multiplicera med 5 upphöjt till 2. Och min miniräknare säger så här. Är 2,3 plus 5 minus 0,10 gånger 5 upphöjt till 2. Det ska vara 4,8 meter. 4,8 meter. Den högsta höjden är 4,8. Och se då, från vilken höjd börjar stöten? Det betyder när x är 0. Här är den, där. Så om x är 0, där. Då har vi, se här. Y är lika med 2,3 meter. Bestäm kulens. Från vilken höjd börjar stöten? Där. 2,3 meter.